Namn? Frank Andersson. Mm. Hur gammal är du? Jag fyllde 60 i november. Ja. Vad är det för sysselsättning? Minsta möjliga. Det är nämligen så jag har de senaste 20 åren varit heltidspolitiker. I 12 år i Göteborgs kommun och 8 år i regionen. Och då är det så att efter ett antal år och när man blir tillräckligt gammal så kan man få en pension. Och det sa jag att när jag är 60 så vill jag sluta med politiken. Jag kände att jag var klar med politiken. Och politik och idrott är samma sak. Du måste brinna för det. Den dagen du inte gör det, då ska du sluta. Och det gjorde att jag, idag har jag ett antal ordförandeuppdrag. Västsvenska idrottsförbundet, SISU, ordförande i ett bolag som heter Idrottens Spel som håller på med bingohallar och drar in pengar till idrotten. Och så är jag ordförande i Gunnilse, men Gunnilse är helt och hållet ideellt så där har jag inga inkomster från. Kan du berätta lite mer om din bakgrund? Som ni säkert hör så är jag bohuslänning, kommer från ett litet samhälle uppe i norra Bohuslän som heter Rabalsede. Spelade fotboll i Rabalsede IK från jag var 8-9 år och upp till A-laget spelade i division 5 och division 6. Och när jag var 22 år eller någonting sånt där så blev jag värvad till Grebbestad. Så jag spelade fotboll i Grebbestad IF, det var division 3 nordvästra Götaland på den tiden. Halvskaplig fotbollsspelare, division 4 nivå, någonting sånt där. Långsam mittback och flyttade till Göteborg tillsammans med min fru som jag har haft sedan snart 40 år tillbaka. Hit till Göteborg och trivdes jättebra, gick på lärarhögskolan, utbildade mig till fritidspedagog. Och så jobbade jag som fritidspedagog ett antal år och sen så blev jag anställd på ABF, Arbetarnas Bildningsförbund. Så jag jobbar med framförallt mycket med invandrarorganisationer och jobbade med utbildningar, fortbildning av olika slag för de grupperna. Och sen så i slutet på 90-talet då, så började jag med politiken på heltid för Socialdemokraterna. Vilket är ditt första blåvita minne? Jag har faktiskt gått och funderat på det en del, men jag tror alltså, men nu måste det, jag har Brunhagens fotbollsböcker och jag skulle egentligen kolla det. Men när jag spelade i Rabalsede i något av pojklagen, så var det 5-13 mil kan man säga från Rabalsede till Göteborg. Och ibland så arrangerade man bussresor och då fick man åka med och se på olika lag. Och då var det nästan alltid IFK Göteborg vi såg. Och jag tror att, ja det vet jag, det var IFK Göteborg mot IFK Norrköping. Och jag tror att matchen slutade 1-1. Det var säkert ingen höjdarmatch, men det var en fantastisk upplevelse för en 12-åring från Rabalsede. Vad tror du att du kan bidra med till styrelsen? Och varför svarade du ja till nomineringen? Om jag börjar med den sista frågan, svarar jag, så är det så att när man har gjort saker som jag har gjort, håll på med, jag har haft förmånen att få hålla på med politik och idrott. De två sakerna som jag tycker är roligast. Och jag har varit ordförande för Socialdemokraterna i Göteborg i 10 år. Och då kände jag så här att när Kent frågade mig, vilket gjorde mig väldigt överraskad, att om jag säger nej till detta nu, får jag någon ny chans? Eller har det liksom gått ifrån mig då? Och varför skulle jag säga nej till en sån chans? Det är bland det absolut finaste uppdraget man kan ha i Idrottssverige. Och då såg jag egentligen bara ett hinder för att säga tacka nej. Och det var min hustru. Så jag gick faktiskt nästan ett helt dygn och funderade på hur ska jag lägga fram detta på ett sånt klokt sätt så att hon tycker det är bra. Och när jag då pratar med henne så säger hon bara helt lugnt att jag vet precis hur du är. Vill du det så tar du det och jag stöttar dig. Och då ringde jag Kent och sa det att det är klart för min del, så kör vi. Och anledningen till att jag tror de frågar mig är att jag har en rätt stor föreningskunskap. Jag tillhör dem som tycker det är attans kul att jobba i medlemsorganisationer. Där det inte
in eller två ägare, utan det är faktiskt medlemmarna som äger föreningen. Och duktig, vågar jag påstå, på att leda möten. Tror att jag är bra på att få med mig folk. Och ja, jag är en, och sen är jag en idrottsperson. Jag gillar fotbollen. Jag är, det är det som jag brinner för, det är fotbollen alltså. Vad är din syn på 51%-regeln? Ja, det är de som är engagerade i detta vet min syn på det. Jag var, Gunnar Larsson och jag pratades vid om detta för 4-5 år sedan. Och sen var det ju uppe på Riksidrottsförbundet. Och sen så pratade jag med Andreas här i IFK. Och så skrev Andreas, som är duktig på att skriva. Så att vi hjälptes åt där, Gunnar och Andreas och jag, några stycken. Och jag var också uppe och argumenterade. Och tycker alltså att Sverige är unikt på det sättet om man tittar ut i Europa. Just på att vi är en förening. Vi är föreningar som drivs av medlemmar. Och jag tycker att det är det som är det unika, och det ska vi värna om. Så att jag är solklar i den här frågan. Alltså att värna föreningsverksamheten, värna medlemmarna. Och det kommer jag till att argumentera för. Och nu är den frågan död inom Riksidrottsförbundet, för den var uppe och avgjordes där. Nämn gärna tre olika viktiga frågor för dig. För mig så är det givetvis så att man kan säga ekonomi och man kan säga så. Men det som är viktigast, det är trots allt kärnverksamheten. Och då är det fotbollen. Det är fotbollen som är det viktigaste. Hade vi inte hållit på med fotboll i IFK, förutom då bowling och skridsko och orientering och skidor och allt det andra som finns, så är det ju det som gör att vi finns här. Så är det ju fotbollen för våran del då. Så det är ju det som är kärnverksamheten. Och sen för att kunna bedriva en så bra fotboll så krävs det en massa andra saker runt omkring. Så om jag rangordnar det så är ju fotbollen ett, och sen är det givetvis ekonomin. Och det är ju jätteviktigt nu när vi är i det läget som vi är. Tittar man tillbaka, eftersom jag visste att jag eventuellt skulle bli föreslagen som ordförande, så har jag givetvis gått igenom årsredovisningar tillbaka i tiden. Och då kan man ju lätt konstatera att det som har hänt nu, det är ju inget undantag, utan det har ju varit siffror i bokföringen som vi inte skulle vilja ha. Och då måste det ta tag i. Det går några år att gå med minus, men det går inte i längden. Så därför är två är ju att få ekonomin i balans. Sen nummer tre är att jobba med, jag skulle vilja att familjer, barnfamiljer ska kunna gå på Ullevi och känna att när de går hemifrån matchen så är jag inte rädd. Jag tycker det är alldeles förfärligt alltså när man ser barnfamiljer som springer ifrån där och känner sig hotade och sånt. Nu är inte det speciellt ofta. Men det räcker att det är någon gång på året. Jag tycker det är förfärligt. Jag skulle önska att alla skulle få en sån upplevelse som jag fick när jag var 12 år när det gäller fotbollen och elitverksamhet. Hur ska IFK ta sig ur den ekonomiska situationen föreningen nu sitter i? Jag tror att det enda som gäller är liksom att gnata. Liksom att man, jag vill, om jag blir vald på årsmötet, så vill jag att styrelsen träffas så fort som möjligt efteråt. Och att vi bildar någon form av arbetsgrupp som får till huvuduppgift ur ett kort perspektiv. Och både gå igenom ekonomin och fortsätta jobba med ekonomin och komma till förslag på olika lösningar. Och då tror jag det är, som förening så är det alltid mycket lättare att jobba med utgifterna. För utgifterna styr vi över själva. När det gäller inkomster så måste man ha med sig goda kamrater på olika sätt för att kunna öka inkomsterna. Men jag tror att det är både och jag tror att kan man visa på att vi sparar
att vi gnittar, så tror jag också att de som kan ge oss inkomster kommer till att göra det. De kommer till att se att vi jobbar med detta och tar det på allvar. Hur tror du att du kommer kunna använda din bakgrund inom föreningslivet? Jag hoppas att jag kan och kommer till att använda min bakgrund genom att jag är en bra föreningsmänniska. Jag brukar säga det att jag är fruktansvärt imponerad av IFK Göteborg på våra årsmöten. Där det är mellan 400 och 500 personer. Det är inte, jag vet inte någon klubb i Sverige som har det. Och då är det viktigt att vi som, jag kan säga, är i ledningen, för jag har ju suttit årsmötesordförande ett par år, att vi inte ser de här 400-500 personer som sitter framför oss som ett hot, utan vi ser dem som en möjlighet. De är vänner till oss. De vill exakt samma sak som vi som är i ledningen. Och då tror jag att jag, och hoppas att jag kan vara ett redskap så att de känner att vi drar åt samma håll. Valberedningen berömde dig för att vara tydlig och ärlig när det gäller kommunikation. På vilket sätt vill du utveckla det inom IFK? Exempelvis få mer närhet till föreningens medlemmar. Det är ju samma där som jag sa tidigare. Jag har upplevt på de senaste årsmötena när jag sitter ordförande att det som är budskapet från många av medlemmarna, det är ju att ta med oss på resan. Låt oss inte stå kvar på perrongen, utan vi vill med. Prata med oss, informera oss, berätta om ekonomin, hur ni tänker, hur ni funderar. Och det tycker jag är viktigt, och det kommer jag till att jobba med, att vi ska kommunicera och bjuda in till medlemsmöten och både positivt och negativt. Att nu sitter vi i en dilemma, så här funderar vi i styrelsen, vad tycker ni? Eller också att vi bara säger att allting fungerar jättebra. Nu, det känns jättekul det här. Men att man har dialogen, viktigt. Har du någon speciell vision för hur IFK ska utvecklas, såväl sportsligt som ekonomiskt men även socialt? Egentligen inte. Inte nu. Jag vill inte liksom gå ut och proklamera. Men jag, en sån här sak, förutom det som jag sa tidigare, givetvis kärnverksamheten, jätteduktigt. Vi ska vara bland de bästa fotbollsföreningarna i Sverige. Få ordning på ekonomin. Och det här med det ska vara tryggt och det ska vara skoj och det ska vara roligt att gå och se på Blåvitt eller IFK. Så är det någonting som jag skulle vilja att vi blir bättre på förutom det, så är det att bli hela Göteborgs fotbollslag. Alltså att eftersom jag har varit bott i Angered, bott i Bergsjön sammanlagt 20 år tror jag, bott i 17 år i Angered och 5 år i Bergsjön eller någonting sånt där. Varit föreningsaktiv alltid i de stadsdelarna. Så skulle jag vilja att IFK Göteborg är laget även för ungarna i Gårdsten. Även för ungarna i Länsmansgården. Och det där gör sig ju inte själv, utan det måste ju vi som förening jobba med det för att vi ska bli det laget. Och där tror jag att man kan hitta inspiration från andra ställen. Jag tror Malmö FF har jag en känsla av är betydligt bättre på det. Utan att veta det, men jag har en känsla av det. Jag har en person som jag umgås en del med som heter Jeffrey Åbyn, och han är ju gammal Gunnilse-kille och vi brukar gå ut och fika ibland. Och han brukar alltid berätta det att det är en skillnad på Göteborgsklubbarna. Han spelade ju i ÖIS bland annat och exempelvis Malmö, och där han känner väldigt tydligt att Malmö FF har varit duktiga till att jobba med barn och ungdomar som kommer från andra länder och sånt. Och där kan vi bli bättre. Mm.